Och sen då avslutningsvis har jag den uppgiften i vilket intervall är funktionen växande. Och växande det är när grafen till den här funktionen pekar uppåt så här. Och den börjar peka uppåt här vid 1 och framåt. Så alla x värden som är större än 1. Så svar. När x är större än 1. Så.